Det är skitvarmt och du strör ner. Var? Vad fan tror du, till viken? Jalla. Jalla. En vacker dag, bro. Vi kommer bo här då. Ja, fortsätt att drömma. Hey, see you! Hey, vad gör du? Tänk om det fanns fler unga som nu. Jag kan inte tappa vid hotellet där även. Jag har aldrig varit den som gråter. Vi kan gröna se oss. Du stannar här och håller utkik. Du gör som du vill, okej? Okay? Var har du varit? Ingenstans. Känner du igen mig? Var det som du hade på Triss igen? Ja. Du vill inte följa mig hem där? Alltså, ni som har ut och lurat upp min förorten. Vad kille? Du då? Är du tjej? Nej. Jag vill inte att du umgås med honom. Jag borde ha visat dig det här för länge sedan. Elisabeth! Vad är det? Hur kör? Men hon känner inte samma sak, eller? Elisabeth! Hur kommer du tro det? Ja, du kan det. Måste vara extra tufft för sådana som jag också. Jag har aldrig känt så. Jag kan inte vara utan dig. Hon är ju sådana!